Så, Jag har en rät linje som går genom de här två punkterna och den har lutningen 1,6. Jag ska bestämma konstanten A. Och Lutningen K det är detsamma som förändring i Y-led genom förändring i X-led. Det är då Y2 minus Y1 X2 minus X1. Sådär. Och Då bestämmer vi vilken punkt som är punkten 1 och vilken som är punkten 2. Och eftersom Y här det är där vi har vårt A. Och det största aet har jag här, 3A. Så låter jag det här vara min punkt 2. Och det där vara min punkt 1. Bara för att jag ska få positiva A-värden här uppe i täljaren. Så då tar vi y-värdet i punkten 2 som då är 3A. Man skulle kunna göra tvärtom och sätta det här som punkten 2 och det här som punkten 1. Vi får samma resultat. Det är bara det att vi får lite minustecken här. Så det minus det. Minus y-värdet i punkten 1 som var a. Och så sen x-värdet i punkten 2 som är 4,5. Minus x-värdet där som är 0. Så jag har 3a minus a. Det är 2a genom 4,5. Och det här då. 2a genom 4,5. Det ska ju vara detsamma som lutningen som k värdet här som är 1,6 Sådär 1,6 Och då för att få fram a här så multiplicerar vi med 4,5 här Så då får jag 2 a kvar den och den tar ut varandra Och här har jag 1,6 gånger 4,5 Och sen dividerar jag med 2 på båda sidor Så får jag att a är lika med 1,6 gånger 4,5 genom 2. Sådär. Och eftersom att jag får ha miniräknaren så kan jag ju redan här slå det. Annars så kan man ju titta på 1,6 delat med 2. Det är 0,8 så att man får 0,8 gånger 4,5. Och det här skulle man kunna lösa utan att använda miniräknaren överhuvudtaget om man vill. Men nu kör vi det här på räknedosan 1,6. Gånger 4,5 delat med 2. 3,6. Så svar. Konstanten. A är lika med 3,6.